får ju läsa om allihopa sen. Oj, oj, oj. Visa upp djuren. Titta, inte dra så hårt. Titta. Oj, vad är det här då? Kolla, en krokodil. Här var... Alla har sett Kristus i sin jubel. Oj. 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 Stäng läpparna hårt runt och så blåser ut. Och sen så mamma... Allt. Simon, han ska boxa inte. Han boxar på en molin. Blås, Christian. Blås kraftigt. Kolla, han boxar inte. Det är kanske enklare om man har en burren som är blås sedan. Ta den här då. Han boxar. Ja, ta den. Prova den. Den kanske är enklare. Är det någon? Förlåt. Det är nästa under. Det är ingen luft. Jag får den här på en. Oj, jag har inte kina puckar på. Gå bakåt. Gå lite bakåt. Blås på. Blås på. Starkare. Blås. Inte på sidan. Blås vid sidan. En gång till. Duktigt. Jävlar. Och jag ska tala om att det här är väldigt svårt. December, kakstohatt. Askvägen. Jag är ledsen om du får noll. Hej och berre. Halide. Jag är Meja. Daniel Charles. Jag är Petter Christian Ine. Hon får det här. Mest av annan vatten var. Med alla de här bilderna i. Och Emilie får de här. Och Heino får de här. Och det är så att Henrik ska bara hitta orangea prickar. Vadå orangea och prickar? Du ska bara hitta gula prickar. Och Heino ska bara hitta gröna prickar. Lösa prickar. Och, nej, de sitter på grejerna som är ritade. Och Emilie ska bara ha vita prickar. Så att Enke, om du ser till exempel någon gul prick eller grön prick så ska du inte ta den. Du ska bara ta de här orangea prickarna. Ska man ta hela grejen eller bara pricken? Bara pricken. Sen ska ni gå till den. Men var ska man sätta pricken på den här? Ja, just grejen. Och någonstans på den här grejen så finns det en röd prick. Då tar du den röda pricken och klistrar orange, hit. Eller orange prick då. Och sen tar du nästa bild. Men det är kanske bättre att flytta på den lappen där man hämtar. Då vet man vilken man har tagit. Ja, just det. Ja, det kan man göra. Man kan sätta pricken på... När du har hittat den pricken så kan du sätta pricken på den här. Jag sätter på den här. Ja, och du, precis. Jag sätter på den. Ja, antingen på den eller på bilden. Och när man har... Heino ska hitta sex gröna prickar. Och ta prickarna, de kanske sitter lite hårt. Vi ska checka här. Men du har ju hittat dina allihopa. Har Alex redan hittat? Huskes! Vadå? Har det är pappa hjälpa dig då. Gött den på den vatten du hittar. Vi tränar lite. Jag kommer till dig och hundra. Här är jag. Här är din andra gula. 200. Mamma, jag fick också 1000. Alex, jag fick 1000. Men nu tränar vi inte, det är fusk. Ja, nu får börja nu då, Henke. Ja, nu börjar vi. Sikta nu. Vänta, Henke kan stå här framme istället. Och då får jag.
kramar. Hörrni. Kom Alex. Den här för varje träffar. Om man kastar in den här då blir det 100 poäng. Och i den här är det 150 poäng. Och i den här är det 200. Vi har börjat va? 50. Ja. Ja, 150. 50. Nu ska vi se. Nu är det Alex som står på tröskeln. Du lutar så här. 50. Du är halva. Nej, men du är ju grupp. Nej, men på noll. Inte klarar det. Vad ska jag ta? Tack Nej, det är fuskigt. Nej! Då får Alex. Och som minus. Nej! Ja, jag tycker det är lite fuskigt. Ja. Oj, vad nära. Jag kommer få minus. Ja, 150. Du har redan fått mer än mig. Åh, 300! 300. Mamma leder i stor stil här. 200. Stillar du? Han blev för mallig. 200. Jag har inte fått det här. Du skickar bara två julkort, en till er och en till. Och se, räcker Häcke fram? Räcker du? Känn efter hur högt upp du måste... Är det högt inte? Ja, men då vet du. Kom ihåg att du ska så högt upp du kan. Högt upp, lite inte höger, Henke. Lite inte höger. Ännu rakt högt. Du får inte säga. Nej. Ja, nu får du inte säga någonting. Nu. Fint. Ja, får du titta? Det var riktigt bra. Lite snett leende, men det var inte farligt. Det var bra Picasso-leende. Vad heter den konstnären som gör såna här snea och skeva grejer? Vad heter han? Picasso. Nej, inte den. Den här psykedeliska talen han gör. Typ ett stort öra på något... Ja. Vänta han. Ja, du, Alex. Dali, är det inte så? Jo. Är inte han Dali? Nej, jag kommer inte sätta. Lite vänster då. Jag hör inte honom. Nej, nu kommer jag sätta. Sätt den där nu så är det klart. Men han får väl tänka efter vad han ska sätta. Jag gör fel, jag vet det. Ja, nu har vi satt in. Johnny hjälpte också sin egen. För då gjorde han. Kan jag titta hit och lite? Först Johnny är vits. Hallå. Hej Henke. God jul. God jul. God jul, Alexander. Ja, vi har ju kommit abonnemang för att vi förlängde den med två år till. Men du arbetar, då har du väl annat, eller hur? Ja, då är jag byxor. Jaha, du har väl byxor då? Ja, det här måste jobba. Kan du jobba så. Då jobbar jag byxor. Henke? Och så en topp, Henrik. Antingen en kavaj eller Henke. En lång. Kommer det någon tomte, tror du? Alex, snart kommer det en tomt. Jag vet inte. Hej, var det lilla kameran? Jag kommer just från Nordpolen. Nej, men tomten kommer. Välkommen tomten. Stäng dörren Henke, vi vill inte köpa någonting. Har du handlat klappar på BR? Ja, man måste hämta klappar på vägen. Finns det några snälla barn här? Ja, fullt. Ja, det har varit jobbigt att resa. Vi får guida tomten ner till
Tjena. Hur hittar vi nu? Hur hittar vi ner för trappan här? Ja. Ja. Det är inte så bra. Tomten är maken. Nej, för enkelt. Hjälpa tomten. Jag tror det är hårda tider för tomten. Det är dörren stängt. Ja, så enkelt. Här är en trappa, tror jag. En mager tomte tycker jag rider. Tomter ska vara tjocka annars. En massa lampor. Tomten behöver en rullstol. Kanske det. Undrar om de här pojkarna har varit snälla idag. Är det bara idag som gäller? Nej. Det är lyssnar pappa. Nu sätter vi oss här. Vad lite klappar du har. Ja. Är alla på plats här då? Kommer. Alla på plats. Ska vi börja? Jag först, lite först. Kan du hitta här? Tomten måste hitta på långt håll. Är det en äkta tomte? Har han legitimation? Klera i näsan. Sikta bra nu. God jul, Alexander. Från farmor och farfar. Vem är Alexander då? God jul. Jaha, vad kan du då? Långt pojke. Jag har hört rykten att du spelar pingpong. Ja. Ha, kan du något annat också? Ja. Kan du sjunga? Ja. Får vi höra? Henke kanske kan hjälpa till. Vi kan göra en låt tillsammans, ja, Henke. Ja, vi kan göra en låt tillsammans. Så får var och en ett paket. Vad kan ni? Peppar rör nu. Hej, tomtegubbar. Låt oss lösa lite din och leva här. Mycket nöda och stort för Sverige. Jättebra! Varsågod, Alexander! Åh, vad säger man? Men Henke sjöng också någon så att han måste också få det. Han måste ju se. Han måste leta om det står något på paketen. Nej, då tar vi en annan. Jag vill paket, Henke. Men här är ett stadsbudspaket. Jaha. Det var en stor. Måste läsa. God jul, Henrik. Önskar farmor och farfar. Varsågod. Så, då ska vi se. Jättebra. Ja, bra. Ja, vill inte ha paket. Vad står det? Vänta, ska vi se. Vad står det på den där? Vill inte ha paket, grabbar. Det står Henrik önskar. Ja, vem önskar här? Ja, det ser jag inte. Christian och Anine. Ja, det ska vi se. Vad har du dina paket, Henke? Nej, men de har det i soffan. De tar den sen. Här står det Alexander, Laine och Charles. Var försiktig med Henke som inte går sönder under. Och sen är det Alexander från farmor och farfar. Till Emily från jultomten. Ja, vi vill nog ha en sång. Oj då. Då är en Dagallo. Vi vill gärna ha något på Dagallo. Jag kan ta... Kan vi inte sjunga på engelska? Jo då, alla språk går bra. Okej. Kan du sjunga inte? Vänta, kan ni stå nära jultomten så kom, är det roligt om ni kommer med? Jag får vara med. Ja, ni kan väl stå sådär, för då får ni med, ni med på filmen. Ja, men gärna lite sång. Ja, oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of a dear Savior's birth. Long lay the words of angel voices. Oh, night.
presence moon all night divine light all night divine. Hey, vilken sång. Usa talamata do ang tata kong kalbo na ligo sa banyo. Den översättningen betyder alltså 1, 2, 3 pappa är flintskallig. Ja. Gick i duschen. Gick i duschen. Ja, varsågod. Varsågod. Här kommer vi. Får vi höra allt från farmor då? Kan hon sjunga överhuvudtaget? Ja, det är nog dåligt. På jordens mörka rum och tusen, tusen strålar på himlens ljusblå grund. Varsågod. Christian och Nile kanske? Nej, det står helt... Det står Alexander och Henrik. Alexander och Henrik, okej. Okay. Och här är farmor och farfar från Alexander. Helga. Det här måste nog vara från farfars mor. Varsågod. Så, Henrik, nu får du göra något mera. Ska jag stå på händerna eller? Nej, en liten vers åtminstone. Bjällklang. Bjällklang kan göra med ja, Henke. Ja, bjällklang. Kan du hjälpa mig? Enten den som drickade dig, en som gissade komma dig, en och Christian Brott, sira, vira, dom i stått. Jaha, det låter bra. Varsågod. En hör vi varje år. Varsågod. Det låter lite skumt när det är piss och sådär. Jag kan på. Gammalt är värdefullt. Jag kan på. Emily, hej nu, barnen. Nu vill vi ha från alla... Det var en gång en apa som inte kunde rapa. Skalabanan, skalabanan. Det var en gång en apa som inte kunde rapa. Skalabanan, skalabanan. Yeah! Är det ingen som har tändstickor? Kanske kan finnas här. Hej, du tomten! Jag ser mig tändstickor där. Var är kameran? Kameran. Tog den bil. Vänta, tänka. Ska jag ta en bild av tomten och mamma då? Ja. Pappa, nu öppnar jag mina fingrar. En, två... Ja, jag måste nog iväg. Det är långt. Tomten, jag går nu. Vi måste komma och säga hej då. Säg hej då till tomten. Hej då, tomten. Hej då, tomten. Tack för att du kom i år. Ja. Kan ni vara snälla nu då? Ja. Vad har du gjort av dina vantar? Ja, det är bäst att ta på. Ja, bara ta bort det där. Ja. Dina på. Inga mer. En rolig ljus här. Det blir pris på... Batterierna slutar inte, kan man lägga nya batterier. Nej, han gör så försiktigt, tänker han. Han missar. Ja, men han försöker.
Det är inte så lätt. Jag måste vara så här. Ja, ja. Ja, men det... Jag har inte prövat det någon gång. Jag tränar då. Det är jag och min familj. Som det var igår. Det var igår. Vi gör det sen. Mäster och vi äter ska. Jaha, det var du det. Jag hade en annan fröken där. Ja, det var det. Hej. Ja, du menar, ja. En ny vapen. Nej, det är inte det. Hon prioriterar. Jag jobbar mycket. Hej. Smitter ur bil. Christian. Petter, fick du några mandel och grejer? Ja, lite såhär, vardagsfest såhär. Precis, polotröja, det ser ut som pappa brukar göra. Christian, ska vi lägga gömma björnen? Ja. Nu ska vi se, nu får du inte titta. Blunda nu, blunda så här. Blunda så här. Nu får du titta. Ja, björnen har gömt sig. Och den har gömt sig bakom ryggen på en som har röd krage. Oj! Titta, vem har röd krage? Ja, titta. Titta på oss allihopa. Vem har röd krage? Har du röd krage? Jag är inte helt säker på om jag vet vad krage är för någon. Jaha, krage som man har runt halsen så här. Ja, det kanske är förresten. Ja, kom och titta om jag har nallen bakom mig. Kom och titta då. Gå och leta efter nallen. Kom on, mamma. Kom då. Vem har röd hals? Vem har röd hals? Vem har röd hals? Titta på alla. Har mamma röd hals? Hals? Vad är det här för färg? Vad är det här för färg? Duva. Åh, vad bra. Det här kom här, nu kom. Nu ska björnen gömma sig igen. Känner du? Nu får du leta efter björnen. Nej. Nu får du gå och öppna. Christian. Oj. Christian. Gå och öppna dörren. Vi öppnar. Gå och öppna dörren. Vi går och öppnar. Jag kan inte.
Nej, du får inte. Pappa, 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 håll dig. Tvinga honom, pappa, håll dig. Inte tvinga honom. Pappa, nej, nej, det var sånt som du... Men vi kan gå tillsammans. Vi går tillsammans och hälsar på tomten om du är jättesnäll. Ska vi säga hej då, snälla tomte? Ah. Hej, är det en tomte här? Kolla. God jul. Tomten kommer. God jul. Känner du igen tomten? Nej, tomten är inte farlig. Den är jättesnäll. Ja, snäll mot alla. Hej tomten! Hej tomten! Är det inte jättegarat eller? Hej, hej, hej. Välkommen tomten. Tack ska ni ha. Vi har väntat på dig hela kvällen. Det var så långt att åka. Titta. Hej! Välkommen! Han är på Nordpolen. Han har snö. Nej, han är inte raka sig. Han är inte raka sig. Han är inte raka sig, nej. På Nordpolen. Vad har han tomten i sitt stav? Det är rena. Finns det några snälla barn här då? Finns det snälla barn? Ja! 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 Var är hon någonstans då? Det här är på vår mamma. Ska vi gå ner? En gunghäst! Ja, en gunghäst. Ja, men mina renar är bättre då, ska jag säga. En gunghäst. Ja. Ja, varsågod tomten. Här har tomten en plats. Här får man sitta, säger jag. Ja, det... Och här kommer... Och där, med häst och häst. Om du är gammal och trött så kanske behöver häst. Titta! Det var många knappar som tomten har. Dessutom har statsbudet varit här och lämnat mera knappar. Oj, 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 oj. Heter han Ina också? Ja. Dubbla paketet. Det är inte så att det är syrran som heter det. Det är jättelumpan. Nej, nu ska jag... Ja. Nej, nu ska jag... Sitta på den. Oj, nej, men du behöver inte känna. Det är inte bara gott. Undrar jag om det kan vara så att det är någon som kan någonting roligt som man kan visa för mig. När man får kappen. Men vi ska se om vi hittar något bra på sen. Där. Men här är ett tomt paket. Här var det tomt. Djur. En ser du vad jag gjort av kameran? Laina har den. Chris. Ja, står det. Chris, lamm. Har du säcken full? Ja. Ja, ja. Flera barn har en lång hundull. Endast. Majsavet. Och gott barn. Och sönda två doktor, och två gasströmmor, och lilla bror. Det är bra, det är bra. Då får man ett jättestort och tungt paket. Oj, tack. Tack. Vad är det tungt paket? Öppnar det sen, Christian? Tänk det här, Christian. Öppnar det sen, så kan vi öppna det sen. Vi samlar alla paket först. Alide. Alide. Önskar Laina och Charles. Ja, nu får oj, oj, kom nu. Vem är Alide? Kom nu. Vem är Alide? Kom igen nu. Det är den där lilla flickan där borta. Det är julafton jag har kommit som gäst. Yes. Ja. Kom nu. Ja, det hjälps inte, måste sjunga. Det var paket Alide. Så kan du sätta ditt namn. Jag har en kusin också som heter Alide. Paketet till dig Alide. Som är i bil just nu, kommer hem. Ja, då får du träffa en annan Alide. Oj, vad har jag här? Varför har du en lång säck? Ja. Nu får hon. Att jag tycker att det är fint. Får vi höra en vers då? Ja, vad kan Alide för någonting då? Ja, Alide är så gammal och har glömt. Varför finns inte det här på att... Ja, men jag måste säga det. Som man lät sig drömmor. Enteltentel dricka drej. En såg i sågomma drej. En och Christian bråd. Sira vira domistot. Det var vackert. Ja. Jättebra. Det
Ja, god jul, Alide. Här är ett stort paket. Då ska vi se. God jul, Laine. Från mamma och pappa. Är det du där eller? Nej. Men jag är mamma däremot. Du är mamma, jaha. Där är Laine. Här är det som heter Laine. Vad kan du då? Ja, jag får väl sjunga en tunnelett. Ja, det ska vi höra. Nu är jag lite het. Staffan var en stalledräng, stalledräng, stalledräng. Han hade sina fåla fem. Stjärnorna det tindra så klara, kom och låt oss lustiga vara. En gång blott om året så, en fröjde för jul vi få. Det var lite fast. Nej, det var fint. Det duger. Tack. Det där är mitt paket. Och här är... Ja. Önskar Helga och Ed. Så var det på toaletten, Laine. Ja, han blev... Men ja, det var inte han jag mötte ute på kiosken då, eller? Kanske var han det. Vi får spara hans paket så länge. Då lägger jag den här så länge. Ta den annan istället. God jul, Petter! Petter, ja, pappa Petter på paket. Just det, kom i den här Christian. Ska vi ta den? Då får Christian också ett paket sen. Det är remsa. Långt där nere, ska vi ta den? Långt där nere ett... Böket ...ord är han. Farlig, nej. Nej, han vill bara säga... Hej! Oh, den var fin. God jul. Tack, tack. Hoppas. Två paket till Annina. Ska det gå? Paket. Från Christian. Ja, det är dig. Så du får paket. Och till också, två var det. Titta, kom så får vi paket. Titta, paket. Oj, vad jag hittar. Vänta, Christian. Annina får paket. Ska du? Ja, det är till Annina. Varsågod. Ska Annina sjunga då? Ska du sjunga? Annina kan inte sjunga. Ska du sjunga? Titta, titta, tippi, tippi, titta. Tipp, tapp. Ja, vad fint. Det var bra. Varsågod. Titta här, det är en stå. Titta. Tack, Tommy. Det är en stå. God jul, Christian vet att du heter. Jag måste ta en bit på tomten också. Nej, men nu får du se så att du tomten, då får kanske inte flera paket. Du är tomten skrev därför. God jul, Lia och mamma. Ja, det måste vara du. Det är bara en Lia, kort. Mamma! Jag får två paket. Du får två då. Vad snällt. Du får sjunga dubbelt så bra. Du får sjunga som du fick, Jan. Inte för att jag ska sjunga. Vad ska du sjunga? Lilla stjärnan där. Lia undrar var du är. Lilla lilla. Christian. Du som har sjungit tre gånger nu. God jul! Ska jag sjunga? Ja, sjunga. Du sjunger inte mer. Ekko satt i granen skulle skåla mor och mor. Skåla mor och mor. Då fick han dansa mor. Dansa det. Han får kalle gris. Det här fick spela mitt. Och en gång är livna mor och mor. Här finns det mer klappar. God jul, Laine, önskar mamma. Den. Nej, det är min paket. Det tycker jag sett tidigare år. Ja. Laine, Palline.
Jag har fått många klappar, tror jag. Här är den, här är den, här är den. Kan jag få ge tomten en bäst istället för att sjunga? Nej, det är min. Åh, vad det är för något? Det verkar lite inbördes. Ja, precis. En till här står det. God jul Helga. Ja, det är jag i alla fall. Det är du det, från Line of Charles. Jag vet inte vem som har det. Nej, nej. Vad får vi höra nu då? Ska mormor sjunga? Mormor sjunga. Nu, ska vi sjunga? Vad ska vi sjunga? Ska vi sjunga Imse Vimse Spindel? Imse Vimse Spindel klättrade fjäll. Imse Vimse Spindel klättrade upp för trån. Ner kommer regnet, spola spindeln bort. Upp stiger solen, torka bort den sjön. Imse Vimse Spindel klättrade upp igen. Anine bakom också, hon dansade också. Vad bra att du hjälpte mig. Ja. Det var godkänt, tack så mycket. Mycket tack. Mycket. Här är... Och eftersom Christian hjälpte till så får du det här lilla paketet också. Va? Nu ska vi se vad tomten har kvar. Hon klittar han inte. Det är från er till Laine. Jag kan sjunga Imse Vimse. Kan du Imse Vimse Spindel? Imse Vimse Spindel. Nej, vi tar inte det. Den har vi sjungit. Ja, jag har vi sjungit. Spindel i en kor. Sjunga. Man har ställa. Spindel i en kor. Jag låter sig. Hitta på en del där. Hej, tomtegubbar kan du sjunga. Tomtegubbar får en stånd. Ja, han kan ju få en för den lilla. Ja, det där är verkligen mycket paket. Han har väl varit jättesnäll. God jul och gott nytt år. Ja, det var lite annars hade han inte varit så. En. Visst, ja. Det här var ett kul paket. Sen. Daninas fast. Får titta på, du måste sjunga en sång du kan. God jul och gott nytt år, Laine. Laine. Önskar Christian och Anine. Det var värst. De är mjuka. Det går bra. Det var mycket paket vi fick. Men hörni, nu väntar vi med att bara riva upp. Jag tycker att barnen ska... Men först ska vi vinka farväl till tomten. Öppna sina paket först. Ja, nu. Men jag måste få åka bort först, jag tror jag. Ja, men ja, först ska vi ha ett tomteblås. Nu ska du få se på våra fina tomteblås. Christian, kom och titta. Titta, gå Christian. Kom och gå fram. Har du sett? Det är inte farligt. Tomteblås? Då går tomten. Hej då för i år. Hej då. Hej då alla. Hej då tomten. Hej då. Hej då. Hej då tomten. Hej då. Christian, vinka till tomten. Säg hej då. Tack till tomten. Hej då. Anine vinka också. Anine vinka. Hej då tomten. Vinka till tomten. Anine. Vinka till tomten. Vinka till tomten. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Oj Anine. Kaffesätt. Titta, har du fått ett kaffesätt med bilderna? Mormor eller? Nej. Jag tycker jag. Ja, bra. Du har fått en. Massa grejer på klockan. Är det här Christians? Här kan vi se. Här är från Laine och Charles. Och Charles, du har missat tomten. Nej, men har jag gjort det? Ja. Paket av det. Anine fick ett band. Hur är det? Ja, vilket fint. Christian. Åh, oh, Emma. Ska du öppna? Vad är det? Stor är det? Kan man se? Kolla, det är apor! Apor, massa apor! Vad är det också?
Den äter vi imorgon. Den äter vi imorgon. Ska ta här, ta här. Det är olika hästar på alla fiskar. Ja, bra. Allihopa kan inte gå fort. Det bandet var bäst. Ja, jag bandet för roligt. Ja. Ja. Alina, ska vi öppna dina paket? Ska vi öppna det här paketet också? Tack så hemskt mycket. Alina, titta, vad är det här? Men så, kolla. Små katter. Det är Alina. Alexander Öksatt, det är ju bra. Det är lika bra att titta på den. Duktig var Henrik. Jätteduktig. Ni då, följde ni några hundar? Nej, vi var på här. Jag visste inte. De som var på den här. Det är för många som var på den här. Nej, det är för många. Kom, jag ska ha den. Smällare får man inte köpa längre. Nej, bra det. Men man får smällare i samband med raketen, men inte enbart smällare. Då får man ha. Men inte den här smällaren. Jag hör inte filmen. Jag hör inte. Men jag är inte minst här på kalas. Hej Janine! Alex, ta bort med Alex! Mamma, vad ska vara med? Ta ela go, ta ela go, ta ela go, ta ela go. Korta hela ko, ta hela ko, ta hela ko. Ta kolmas korta hela ko, ta hela ko, ta hela ko. Kuhat korta hela ko, ta hela ko, ta hela ko. Tema önse, önse, ku, se önse, ku, se önse, ku. Ja, nu tar vi på svenska. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i hundrade år. Jag viska han leva, jag viska han leva, jag viska han leva ut i hundrade år. Ett filmvärdigt leve för Alexander, han leve. Hurra, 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 hurra! Grattis! Vad är det för något? Visa. Ja, men, släng en del till Alex. Kolla, det är en grej till dig. När du spelar pingis. Har du en drickflaska? Du måste ta den där svarta. Men det enda du känner när du ska dricka. Man kan dricka så eller öppna det så där. Ja, precis. Precis. Och det är en drickflaska. På tennisträff. Det är från Christian där. Henke. Henrik. Var är du? Inte här, den är från dig. Ja, den är från dig. Vad är det nu vad det var? Va? Sade du det? Jag fick se om vittan med den sen. Åh, det är små kakor. Vad är Anna Damme? Nej, det är inte det här. Det är inte så här. Vad kan det vara då? Vet du vad det är? Christian. Han visste du det? Oj! Nu ska du få spela mycket, Alex. Vad är det för spel? Vad är det för spel? Det är spel. Det är två spel. Och du kan spela själv också. Eller som för charader, det är som ritcharader. Det är det. Mamma, det ena är ritcharader.
Har du sett Christian, du fick en djungelbok? Med Mowgli. Vad är det för bok? Vad är det för bok? Alex, visa upp boken. Nej, håll upp boken. Så, tack så mycket. Alex, vem är det ifrån? Kolla, det är tända ljus. Alexander ska få sina ljus. Ska vi sjunga för Alexander? Ja. Vad ska vi sjunga då? Nu är ni klara. Ska vi sjunga Ja må han leva? Ja, vi gör det. Ja må han leva. Ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i hundrade år. Hurra, hurra, hurra. Nu ska Alexander blåsa. Så Alex. Alex blåser. En, två, ja. Tre. Men blås på, blås på. Blås på. Duktigt, hurra! Har gett en födelsedagskram? Alexander, ja, Henrik, mail. Det är det som är januari. Hastal kax, du har tycks. Hej på er, pojkar. Hej på dig, Alexander. Christer känner mycket väl igen. Jaha, ja. Som var duktig. Ja. Nej, du svarar så konst. Vad du var. Nej, det är så river. Kuxta tycks. Hej. Ja. Hej, vad roligt att du kom. Veebruar 2001. Laine vaatab Kristjana Aniini järgi ja nüüd on meie komando ka kohal. Ja siin tuleb just Aniine. Aniine tuleb siin. Hallo, Urmi.
Ja, ah, hej Janine. Hej Janine. Ja, ah, hej. Här är Christian som läser en bok, en dinosauriebok. Nej, det är Björneboken. En mogribok, jaha. Och här är Anine, vad stor du är. Oj, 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 och där är... Vad är det? Det är fast... Nej, moster är det. Moster Laine. Jaha, det ska vara napp. Det ska vara napp. Varför pratar morfar med så konstig röst? Ja, hej Christian. Hej, känner du igen morfar? Vad gör morfar? Den där bagger... Hej, hej! Lia, Petter, Kristen, Anine, Jures. Laubövar, Kymlendal, Märtsil. 2001. De var farliga. Vilka var farligast tyckte du? De här. Mm. Först läser jag krull. Ja? Upsa. Läxen. Nej, det är samma sak hos dig när du inte tycker att det är skolan. Kolla! Uppsfotogs... Kolla! Hej på dig, Christian! Hej på dig! Kolla här. Kolla här, ja. Vad är det för någonting? Läxen. Jämmer du dig? Jämmer du bakom mamma? Ska jag äta den? Hej Janine! Hej Janine! Vad duktig du är! Ska du ta på dig skorna? Fel fot ju. Andra foten. Andra foten! Hej, hej Janine. Hej Janine. Hej. Vad säger du Anine? Hej! Hej Anine! Bebebe, ja! Anine och Emil, Alexandria, Henrik och Boll, Kymnendal, Mätsil, Axta Tyck. Mamma! En av punkterna som ska diskuteras är varför bankernas avgifter är så höga. Bra. Du kan prata med mig. Vad har du gjort idag då? Mamma, jag måste hitta dem först. Ja. Alex, vad har du gjort idag då? Du kan prata. Hur går det på pingis förresten? Har du vunnit? Ja. När vann du sist då? Så när spelar då förlorar jag. Jaha. Laine, ja, Charles i boll. Holmedejskunden, Märtsil, Kaksdoha tycks, Nynde, Bruno Majas, Helodova. Ja, Ylän åt korter. Ylän, Maja.
Ni bailo matta alldeles igen. Jag vill ju baila alldeles i år. Som jag vet att se mig som alldeles gör. 17 mars 2001 på Gottsunda Gångstilla vår salong i Gottsunda bibliotek. De är likadana. Nej. Det är för att de ska bygga om så vi ska få en väg på. Alltså, kan man sluta de här? Vad tyckte du? Det? Men jag tycker det är fint. Ja, jag tycker så fint så. Ja. Ja. Jag tyckte det att de kom det mer fram. Ja, precis. Och jag hade ju hängt in så att det skulle kunna gå att ta bort. Ja, han var lite orolig. Så, hej. Konstgjorden har kommit inte med. Stort jobb. Ja, det är det. Lyckas med den. Jag tror att folk hamnar. Han har ju varit en kille, tänkte jag. Jag ringde till Hanna för veckan. Nej. Jag skulle inte gärna ha den här min dotter. Ja, precis. Men jag ska lära mig nu. Det var det. Nu ska man ha så mycket bilder som möjligt. Jag ska komma på det. Marie, ja. Ja, du håller på att fota. Men monten öppen så går det lättare. Precis. Det passar så bra ihop så. Kom där med.
Good.